cooking, pickin', man. I really get to clickin', but I'm looking for a sister to rub out the wind, kissin'. If you want some lovin', just let me know. Hej allihopa, nu är det barnprogram tänkte jag säga. Nej, hej allihopa, nu är det matprogram. Och titta nu här vad Carolina har tagit fram. Det är nytt år och det betyder att jag har haft ett nyårslöfte. Inte bara att isbada, utan även att börja laga mat. Börja laga bra mat som är bra för kroppen och bra mat för mina barn. För det var så roligt, jag måste säga det. Alltså innan jag träffade Nishti. Han sa så här bra, för här hemma så är det bara Nishti som lagar mat. Men nu ska ju jag försöka laga också. Men då sa barnen så här: mamma, innan du träffade Nishti så åt vi bara köttbullar och makaroner. Så alltså, mina barn har i typ 4 år bara ätit köttbullar och makaroner. Men nu då har vi välkomnat Hello Fresh. Och det betyder att vi ska kunna laga fresh food. Till och med så enkelt som någon som jag, som bara i stort sett kan koka ett ägg, kan fatta. Här står det, koka ris, förbered grönsaker, blanda mangosalsa heter det. Tillaga kyckling, blanda sojamunnäs, servera. Det här är my style. Alltså det förstår ni, det här kan jag förstå. Alltså, så att ja, jag tycker vi kör igång, eller vad säger ni? Vi kör igång! Men det är, alltså, jag vet inte vad det är med mitt liv. Det blir aldrig så där snyggt som jag tror det ska bli. Alltså tyvärr, vi får leva med det. Alicia, kom hit och hjälp till med min mamma. Ja. Jag behöver något som hjälpa till. Du vet inte när du vill ha en köttbullar. Ja. Den här kniven känns inte rätt. Det där är en bröd. Alltså det här är nya, alltså säg någon jättekänd kock. Martina. Martina, det här, alltså akta dig nu för nu kommer jag här med mina kunskaper. Så nu har jag skurit den här. Vad skönt. Då kan vi lägga den här på tallriken kanske. Så länge. Okej, okay, vi ser. Det blir ganska bra tycker jag ändå för bara första gången. Vi ser hur den här ska skäras. Det är såna där fina. Ja, men för fan efter fingrarna, det här är livsfarligt. Man riskerar ju livet varje dag i köket, Mattia. Det är jättebra med Hello Fresh är ju liksom att man får det hem i en sån här låda. Så det är ju lätt att se att det är Hello Fresh. Man behöver bli osäker. Får man det hem till dörren. Och sen så blir det ju inget matsvinn för att de stoppar ju inte i massa extra grejer liksom. Utan det här är exakt det man behöver ha. Och det tycker jag är så jäkla bra. Och som ni ser här så är det väldigt liksom färska och kvalitativa ingredienser. Det som är så himla bra med Hello Fresh är att man har liksom det som en app. Och där kan man skriva in hur många portioner man vill ha. Och ibland, vissa veckor så är vi ju många här. Och vissa veckor är det bara jag och Nishti. Och då gör vi bara till 2 personer. Och sen, om man behöver pausa abonnemanget ibland för att det kanske är jul och man ska iväg eller någonting. Då är det bara att göra det enkelt i appen. Alltså vill ni testa det här också så ska ni trycka in Chef Carolina, såklart. Och då är det 30% på de 2 första och sen 20% på resten. Om jag har räknat rätt så blir det 965 kronor i rabatt. Very good. Nu kokar det här som fan. Sådär. Där ska vi gå vidare med steg nummer 4 på vår lista. Blanda mango, rädis, generös fet limejuice och resterande salladslök. Spara lite till garnering och i en skål. Okej, lite av den här ska vi ha i. Här i nu. Så. Och sen var det en generös skvätt med lime, va? Och det har vi ju här. Blanda kycklingen och woksåsen. Oj, oj, oj. Nu är det. Det är den här ju. Det finns ju inte bara ett recept varje vecka, så du kan ju verkligen växla måltider hela tiden. Det finns ju jättemånga, nu har jag valt det här, men det finns ju säkert 18 stycken att välja mellan. Men alltså kolla bara på den här. Det ser så jäkla gott ut. Och nu så ska vi se om min kommer att se lika bra ut.
så. Blanda soja och majonnäsen. Och då ska man blanda majonnäsen, och den har vi här, med sojasåsen, den har vi här. Så det är superenkelt. Så, och då lägger vi en snygg klick. Okej, Nishti, välkommen in. Vad tycker du? Ja, det ser så fint ut, tycker jag. Va? Ja. Kolla. Jag månar snart. Kolla ljuset. Ja. Visst är det sjukt fint? Ja. Mm. Och så har du såsen också. Ja, jag har tagit sås. Mm. Väldigt gott. Det här är första gången jag har lagat mat i hela mitt liv, så att ni fattar att jag blir jävligt stolt. Vad gott. Åh, helvete vad gott. Ja. Nej men jävlar. Ja, det är min. Mm. Tänker du HelloFresh eller? Alltså HelloFresh, vad gott det var. Mm. Det var godast jag ätit i hela mitt liv. Ja. Sjukt gott. Okej, jag är så sjukt stolt över mig själv. Mina matlagningskunskaper som jag nu har fått via HelloFresh. Och jag tycker att ni ska pröva det här. För att... Om du kan lära laga mat, så kan fan vem som helst lära sig laga mat. Ja, så är det faktiskt. Du vill mamma komma till. Nu blir mamma putt. Hejdå! Ja. Vet du vad jag har glömt? Nej. Alltså jag har glömt att ringa, alltså fråga hotellet om vi tar med oss hundar. Ja. Nu har vi två hundar. Och du tror liksom på riktigt att vi ska få plats med två barn här också. Det är väldigt optimistiskt. Tycker du att vi sitter tajt redan? Jag får ju knappt plats här. Och du har två hundar med dig. Och nu ska vi liksom in med två Alice och Adele också. Ja. Med vinterkläder och skidor och det här är liksom, det luktar Carolina Travel. Deluxe. Det gör det. Ja, hur länge ska vi vara borta? Länge. Ja, ganska länge. Och vi ska bo på två hotell och vi ska bo i en stuga och... Vad ska hundarna göra då? Det kommer bli som kaos. Så att... När vi är på lyxhotellet, vad ska hundarna göra då? Jag vet inte. Jag hade inte tagit med mig dem. Men, nu har vi i alla fall, vi har kommit till Drottningholm här. Vi har kommit 20 minuter hemifrån. Det började redan lukta trubbel här, tycker jag. Men är du nervös nu? Nej, men för jag bestämde mig för det när jag satt med bilen att jag tänker inte bli påverkad av de här galenskaperna. Jag kommer bara inte bry mig om hundarna eller om att vi ingen får plats eller någonting. Jag kommer bara åka med nu. Ja. Hur långt har vi kvar nu då? Nu har vi 1 timme och 56 minuter, så det är alltså liksom spirituella personer, så mycket coola konstnärer. Alltså Järvsö är Ibiza fast i Sverige. Okej. Jag tvivlar på det. Det gör du? Ja. Nej. Är det mer du vill tillägga? Eller? Ja, men håller jag käften där? Då håller jag käften. Ja, tack. Framme här igen. Fan vad gött. Storhuggna. Här utspelade sig nog. Här utspelade sig lite galenskap förra året. Du var gravid och jobbig. Hej allihopa. Vi är framme och det är så himla kul. Rör inte den jackan. Nej. Kom nu grejerna, kan du börja bära in. Ja. Idiot. Tack. Hej. Alltså gud vad mysigt. Här är ett familjerum. Fem vänder fick jag dra fram och tillbaka. Till receptionen och till bilen. Jo men skit i det nu för vet du. Jo för du sa att inte jag skulle behöva gå en enda gång. Ja men kolla vilket gos. Ja det här var väldigt fint. Väldigt fint av dem. Alltså så fint. Ja. Och liksom... Kolla till barnen. Ja. Så här till Vilda. Till Adele. Till Alicia. Alltså de har kollat upp allting. Kolla här. Ja. Till mamma. Jävligt roligt. Jaha, då är tjejerna här också. Ja. Tjena. Tjena, tjena. Har ni sett att ni har fått jättefina presenter här av Högfjällshotellet? Ja, har ni sett det? Med storhuggna. Oj, jag visste inte. Jag tror det var... Det är Plupp. Plupp? Han heter det. Eller den. Det. Kolla vad det står, Alicia, på paketen. Nej, jag har blivit beroende av en vilka. Vi har hört det. Men alltså, jag kan... Vem kan det här paketen? Jag tror att Alicia har varit lite för snälla i år. För att... Ja. Det
Det är så mycket paket. Det här är paketet där till idag då. Du, vad har du fått här, Nerstedt? Kommer vi till det bästa? De här. Oj. Det godaste grejen. Och sen, kolla här. Men du, det var snällt av hotellet, va? Det godaste grejen. Mm. Sigurd att han är ett paket. Ja. Nu, nu har cirkusen kommit till Vemdalen. Jag tror att jag lägger ner nu. Vänta, hallå, kolla ut det. Ni ska komma, ni ska få läppstift. Hur tänder man den här lampan? Ja, men då säger vi godnatt här från Vemdalen. Nej, godnatt från Vemdalen. Nej, imorgon ska vi till Sälen. Imorgon dras du. Klockan är nio och vi är sur. Jo, ja tack. Hörni, fan helvete. Nej, men det finns så. Ja, nu har vi väntat här i 2 timmar på att hon ska organisera. Backa bilen. Hon vill göra det själv för hon vet att jag hade rätt. Att vi inte kommer få plats med alla saker i bilen. Jag kunde ha räknat ut marslet. Där står hon nu. Hon har bara stått och tittat på vaktningen nu. I 5 minuter med tom blick. Där är min kameraväska som absolut inte skulle bäras ner. För jag har inte packat ner varken kamera eller dator nu. Håller ju som sagt i datorn. Nu framkommer den informationen. Nej, vad skit är det. Alltså det är så många som har gått förbi här och bara skrattat ihjäl sig. Ja. Jag önskar jag kunde skratta, men jag är åt mer åt gråthållet. Jag är mer åt gråthållet. Men det här Carolina Trevor. Vi var en natt. Vi spenderade mer tid på att packa in och ur bilen än vi gjorde på hotellet. Vad sa du? Du är döv också. Du måste kolla upp din hörsel. Men håll käften. Ja. Ja. Jo, jag önskar att så inte var fallet, men... Men tyvärr. Ja. Där ja. Nu är det inte mycket plats här. Svar. Du sparar den absolut mest otympliga till sist. Det gillar jag. Fucking keft. Short but sweet. Storvågna. Tycker du att vi gör mycket plats här då? Alltså, mamma får all space. Ja, men vad gör du nu? Vilken stress. Ja, ni stressar upp mig alltså. Förlåt. Snart ska han bli så... Han är så stressad. Så han har börjat utveckla bruna fläckar på sin kropp. Det är väl något sånt som får hända mig också. Och det är varmt i bilen nu. Det är så satan. Kan du inte ha lite kall luft? Nej, och kör helst inte av vägen nu. Nu kommer det buss här. Och så håller du låg volym på radion så att du inte blir uppspelt. Okej? Okay? Hörrni, vad fint det är här i fjällen, va? Granar och dvärgbjörk. Ja, då har vi åkt 7 minuter och nu kommer första stoppet. Tycker du det konstigt att du är den enda bilen som kör åt det hållet? Alla andra bilar kommer från det hållet. Första stoppet. Handla. Skulle aldrig tycka att det var, eller förstå att det var så skönt att gå in och handla. Det här är min semester. Det är när man går från bilen till ICA och tillbaka. Tycker inte att det står i vägen där? Nej. Hej. Hej. Vadå mormor? Ställer ni för helvete? Jag en kurv, så hoppar jag i elva. Fänt jag en kurv, så hoppar jag i elva. Fänt jag en kurv, så hoppar jag i elva. Ut i kepp, bebe. Fänt jag en kurv, så hoppar jag i elva. Fänt jag en kurv, så hoppar jag i elva. Fänt jag en kurv. Så huppar jag i älva, fångt jag en kurv. Så huppar jag i älva, i köpbebe. Slog du bara in alltså Timmermansvägen? Som sagt, det måste finnas tusentals vägar med som börjar på Timmer, ja, i Dalarna. Ja, det verkar ju som att du har valt... Jag börjar bli lite fel väg.
Vi har kört så jävla vilse, Ida. Ja, men... Eller mamma har kört så fruktansvärt vilse, du. Och snart är det ingen bensin kvar, det finns ingen mack här ute. Det sa jag, bensinstopp också. Ja. Fy fan. Va? Det här är det, och det värsta är att mamma gör sitt bästa. Mm. Hon gör sitt bästa om det blir alltid så här. Nej. Ja. Vet du? Nej. Vet du varför jag valde den här vägen? Ja. För att det här är ren safari. Ja. Som Jenny Travel har. Hur tycker du det har gått? Hur kan man? Alltså, mamma. Det här är en unik väg som jag har hittat. Ja, det är den ju minst sagt. Det är ingen annan. Det är ingen annan som åker på den. Nu har vi kört vilse så länge. Att Alicias mössa har håller på att bli en overall här. Ja. Det är fan vad du har stickat du. Det måste sticka in. Jag sitter helt inklämd här och jag är så jävla stressad. Jag har liksom en liten legists fötter i ansiktet här. Och den här vägen tar ju aldrig slut. Tror du det är bajs? Jag vet inte. Ja, lukta en gång till. Ta i, andas lite hårdare den här gången. Nu kommer ju ringa polisen här. Vad luktar det? Bajs. Ta bort dina jävla tassar. Så här var det lite på vikingatiden. Att det var hopplöst. One eternity later. Ja, då var vi framme, hörni. Va? Nu var vi framme. Ja, kolla. Ja. Gullig, eller? Ja, jag tycker det var skitfint. Ja! Det är asmysig. The next day. Vad ska vi idag? Ska ut och åka skidor? Är det en skön dag idag? Alltså, magisk dag. Magisk, magisk dag. Klarblå himmel, strålande sol. Nu drar vi. Vad får jag kör kläder från Fred Vanilla. Och det är det här Goldberg-märklacket. Så jäkligt typ. Och så kör jag mot. Ja, jag har ju rosa bilder. Kör vi den. Kom igen. Då går vi. Ja, då var vi framme på hotellet här. Och vad tycker ni om era nya Valentino-glasögon? Men det är inte så lite tuff. Här bor mormor och kusinerna. Och nu ska vi upp här i loungen och käka lite gulasch. Hur går det för mina tjejer där bak då? Det går bra. Vad är det här för cool kvinna som kommer i backen? Tjena. Tjena. Nej, men nu är vi här på Bygelhof. Det är nyårsafton. Todd? Ja? Nisch, jag har ju nu sagt att han är en expert på stryka. Helt tvärtom. Du sa, ta med eller ta med skjortan, så stryka. Jag ser att det här har du... Du har ingen koll på det här. Men snälla. Vad sa du? Ja, man börjar i kragen, Karolina. Helvete. Ta hand om din dotter istället för att vara här och fördärva min skjorta. Kom och vill läsa, kom här. Det här. Här, nu, det här. Här är min, liksom... En dam med lite jävla klass. Ja. Ja. Nej, men den är också för stor. Alltså jag snodde den där min farsa i julas. Så den är så där gubbstor och... Så att jag kommer ju inte vinna bäst klädd på Bygelhof ändå. Så att... Du, jag har hört att du går på bugg på söndagar. Det är flummigt, du. Va? Nej, men jag tycker att det där är jävligt bra gjort. Ja, jag tycker det där var... Stort tack, mormor, bara. Nej, jag vill inte säga någonting. Men du, det är nyårsafton allting. Du sa precis att du tänkte åka hem innan tolvslaget. Så det är tredje året då. Fjärde året som jag får fira själv. Nej, sluta nu, Nicky. Jag kan säga så här. Att, vad heter det? Jag kämpar på nyårsaftorna. Och det kan bli så att man blir lite trött när man är gravid eller har precis fått barn. Eller liksom har små barn som jag har här. Mm. Men en dag om året kan man väl stanna uppe? Nej. Nej. Ibland kan man inte det. Nej. Ja, du.
Det var ju som jag hade förväntat mig. Vad? Klockan är 23.25. Vi är hemma i stugan igen. Det är tredje året i rad nu som vi går och lägger oss innan klockan 12. Ja, men jag bryr mig inte. Ja, men vi säger i alla fall gott nytt år och vi ses imorgon. Här experium. Ja, men skidsemester med barn, det är ju en rysare alltså. Och nu ska vi till ett vattenland här. Varför? Vad berättade ni? Att ni hittade en bajskorv flytande sist ni var på vattenland? Inte flytande. Hade det hänt mig så hade jag aldrig... Eller, jag vet ju att sånt händer, så därför kommer inte jag att stoppa ens tån i det här kissvattnet. Mamma kommer bada i det riktiga kissvattnet. Det är bebispoolen. Och fy fan, den alltså... den är så kissig. Ville, ja. Vågar du släppa ner Ville i den? Alltså... Jo, men får jag bara säga, för vet du vad? Där är inte ens vatten i den, det är bara kiss. Ja. Du är inte riktigt klädd för att stå och ladda ner en parkeringsapp. Tycker att det är glammigt? Nej, men alltså på riktigt, alltså, jag är inte ens... Jag är inte Sälen. Alltså jag ska till Gestad nästa år. Mm. Det här var bara, jag åkte bara fel. Hur går det? Nej, jag är så jävla förbannad. Alltså Aimo parkeringspiss kan dra åt helvete. Du, jag börjar frysa lite. Jo, men vad fan ska jag göra? Var är jag någonstans? Hur går det? Jag fattar inte. Jag vet inte, det är väl korrekt, absolut. Nu stänger de snart. Jag fattar inte vad man gör. Tada! Yes! Jag är så jävla förbannad. Alltså, jag är så trött. Men du får bara ge upp. Du får ge upp glamouren. Och så får du bara köra liksom. Du får bli en riktig liksom sån svensson mamma. Nej! Du. Experium. Ja. Äventyrsbad. Ja. Du. Är det sån jävla ångest? Fy fan. Åh. Men de har O'Learys i alla fall. Godis på en måndag. Jaha, barn, vad tyckte du? Nu fick vi med oss en extra här också. Nej, det här är inte min påse. Ge mig en ny påse. Nu, vad tyckte ni om det här då? Nej, här är jag. Ja, hur fort åkte... Hur fort åkte jag i rutschkanan? Ja, du åkte riktigt så här. Du kunde inte åka med sen. Nej. Hallå, ge mig den andra påsen. Fick brännmärken i kalsongerna. Michelina, vad tyckte du om badlandet? Livsfarligt. Men... Vad ger ni för betyg? Av fem? 5 av 5. 5 av 5. Mm. Okej. Jag må hon leva. Jag må hon leva. Jag må hon leva ut i 100:e år. Jag visst ska hon leva. Jag visst ska hon leva. Jag visst ska hon leva ut i 100:e år. När hon har levat ut i 100:e år. Ja, då ska hon skjutas, ja då ska hon skjutas. Ja, då ska hon skjutas på en skottkärra fram. Träffa ditt leve för vår fina mamma, farmor och mormor. Hipp hipp. Hurra! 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 Eller... Vad sa du? Fick hon en fjärrkontroll? Ja. Ja, trevligt. Speciell fjärrkontroll. Lämna tillbaka. Vad är det?
Sluta sina fjärnor. Får jag se? Ja, det är till, sån, till den tv-apparaten. Nej, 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 nej. Läs vad det är. Inte en fjärnkontroll. Oj. Vilket jävla blås. Vilket jävla blås. Ja. Ja. Jag får fortfarande glad för. Ekerö igen. Tack så mycket Sälen för den här gången. Alltså gud vad mysigt det är att hyra en stuga och vara i fjällen. Hej så länge! Jag åkte hem 2 dagar tidigare. För att du inte gillar att vara här. Hallå? Jag skulle bli myst idag. Det skulle bli myst idag. Käften! Men vi är fan stressat hela morgonen. Håll käften!